Du väntar lite. Finns det någon fru i Eriksson eller? Jag tänkte som någon blivande drottning eller så. Nej, jag tror inte det. Nähä. Vänta här, för att det var en grej jag skulle bara fråga. Nu blir du inte med barn när du går iväg. Vad ska hon då? De ska säkert lägga upp stridsplaner, taktik och strategier och sådana grejer. Nu händer det våran syster någonting, då blir det stryk. Ja, då ska du få en riktig snyting. Ja. Nej, jag ska väl gå och kissa. Håll bangar då? Gustav! Vad gör du nu? Danskarna är här! Nu! Håbergöra! Ta av alla kläderna, Nisse. Och så smörjer du in dem en här. Snabba ryck nu. Olibumpad. Bengal. Nej, men jag är bara en liten kulla, jag. En sån där liten jänta. Vad säger de? De säger att er syster är ful som stryk. Va? Hör du? Det där säger man inte ostraffad av våra syster. Nu blir det stryk. Det där gjorde ni bra, grabbar. Er skulle jag kunna ha användning för. Ni kommer bli rikligt belönade, ni förstår. Det är många danskar där ute som tycker att er syster är vederstygglig. Vad fan? Ja, men det gör inte jag naturligtvis. Jag du, Gustav, du glömmer inte bort vad du lovar, va? Nej, nej, visst. Det ordnar vi sen. Du, jag kommer att bli en jättebra drottning, ja. En sak i taget nu här. Hälsa Christian att jag vill träffa på slagfältet sen, man mot man. Yeah! Fuffen! Ska vi göra upp? Bengäver. Jajamän, kom så, isvinske kärlingar! Nisse, jag funderar på en sak. Var kommer du ifrån? Jag är från Dalarna. Det hörs inte. Jag är från södra Dalarna. Fy fan. Kom så! Okej, gubbar, nu är det man mot man som gäller. Du tar offensiven här. Du tar defensiven där. Akta högerflanken, för här brukar de komma. Och så vill jag inte se några onödiga utvisningar. Okej nu, gubbar, nu tar vi dem som hungriga rådjur. Frågar på det. Jag vill ha mig. Du börjar på bänken. Håll dig med! Gruppkram. Ja! Hela Sverige ligger för Sverige! Vi ska sälja! Hej! Sverige! Alvorligt talt. Hvordan kunne vi tabe det her? Den her, den tilhører nu mig nu, tror jeg. Hej då, gubbar. Stort tak skal ni ha. Det gjorde ni jättebra. Har det skjøtt om mig nu? Hør, hvad er belønningen du lover os? Jeg skal ikke ha belønning. Ja, men det, vi måste ha belønning også. Vi skickar den så fort vi kan. Gustav, vänta på mig! Jag skidar från Sälen till Mora. Eller tvärtom. Jag väntar nu här. Först gömde jag mig i höstacken, sen skidar jag. Och sen slog jag ner dansken och alldeles ensam som en riktig dalkarl. Skriv det nu här så jag kommer ner till framtiden att kungen var god.
Oxenstierna, Brahe och Sture. Nej, men titta här, kom ju orden på besök. Vad roligt, de trippar in som kalkoner. Ta en kycklingklubba. Ers majestät, det är en stor ära för oss att få vara här. Åh, det var roligt att höra. Ni har ju visat er vara en redbar konung. En tackar och bockar. Och en sådan behöver ju starkt stöd från adeln. Ja, det är noterat. Vad trevligt att höra. Och det tänker vi inte ge er. Va? Vi tänker inte stödja er. Ja, det hörde jag. Men varför inte då då? Ja, vi kan ju alltid ändra oss. Men se, det är fråga om penningar. Inte. Hink. Gå och hämta lite penningar ur skattkistan så vi får bort dalen härifrån. Fjärde fem. Nisse fixar biffen. Det är slut. Tjej. Vi går ner på borggården och väntar så kommer Nils med pengarna, sa jag. Vad gör vi nu? Vi? Ja, du måste hjälpa mig. Det är inte roligt längre. Det är inte roligt att vara kung om pengarna är slut. Det är inte roligt då. Vi vill ha våra pengar! Vi vill ha våra pengar! Vi vill ha våra pengar! Vi ja, det här gör ju inte det roligare. Annars blir det stryk! Annars blir det stryk! De också. Varför ska alla göra uppror hela tiden? Det finns ju en herrans massa guld i kyrkan, vi tar det. Men inte det är deras guld? Jo, men vi bara lånar lite. Dessutom är jag kung. Då äger man landet och kyrkan och all makt är av Gud. Och just nu är Gud och Gustav en och samma person, så egentligen är mitt guld alltihopa. Är det verkligen så? Dessutom har jag dryftat det här med biskopen nu och han var mycket positiv, kan jag säga. Jaha! Spring och hämta gulden nu så jag kan dela ut det till folk som den goda kung jag är. Skriv det. Gustav är god kung. Fässliga knickedickar, de där bönderna. Annars hacka ihjäl det, vet du. Gud, jag vill ju ha en far till mitt barn. Jag betalar underhåll också. Underhåll också. Underhåll ska vi betala nu. Vi vill ha våra pengar. Ja, vi vill ha. Tilia cordata, hedera helix, hepatica nobilis. Vis tecum mesto semper. Hej, hej! Låt inte mig störa. Jag ska bara hämta en grej. Det är tungt! Vill jag hjälpa till att bära? Nej, jag klarar det själv. Så, är det här allt ni har? Eller finns det mer grejer? Eller, det räcker så här så länge. Jag kan komma och hämta resten sen. Tack så mycket. Annars kommer vi att slå dig. Hej, hej. Det var länge sedan. Vad gör ni här? Du, vi har ett och annat att klaga på. Ja, då är ni inte ensamma. Adeln är här. De gnäller dem också. Du, Nisse. Träffar du Gustav nog? Kan inte du hälsa att jag hade några grejer jag vill prata med honom om? Han är där inne. Jag är precis på väg upp med den här säcken till honom. Du, vad har du i säcken då? Vad har du i säcken då? Vad är det i säcken då? Det är silver som ska användas som betalning. Ja, vad bra! Ja, men tack så mycket. Ta hälsa Gustav och tacka. Va? Så mycket. Hälsa Gustav. Den lymmen ger bort vårt guld. Har han blivit skogstokig? Han ger ju bort allt mitt guld. Din lilla illvatting, den där tillhör nog oss. Ja. Han ger bort kyrkans skatter. Vänta lite här nu. Stopp och halt. Nu måste vi reda ut det här. Nu ska han få smaka på inkvisitionen.
Ge hit guld, ja, ge hit guldet. Guldet säger vi. Ursäkta till rätta visningen, men det där är vårt. Han går inte ut till oss för. Du där, ge tillbaks vårt silver. Ställ dig i kö, prästjävel. Köttare. Jönta, jönta. Jävla jövack. Vad är det som försiggår? Han gav oss guldet. Ja, vi fick guldet. Det visar ska guldet. Det är vårt. Ja, men vi belovade det för. Ja, vi belovade. Vi skulle ha guldet. Tyst! Han tog det från oss. Jag minns det så väl. Jag hade de här kläderna på mig. Det var alldeles nyss faktiskt. Tyst! Det tar jag hand om. Och så reder vi ut det här. Sådär. Nu är guldet säkert. Nu reder vi ut det här. Ni påstår alltså att Nisse har tagit guld ifrån er? Ja. Och givit till bönderna borta? Ja. Ja. Men adeln säger att det är deras guld. Ja. Ja, men då kan vi vara överens om här. Det är Nisse som orsakat alltihopa här. Ja. Ja. Nej, vänta. Nu tycker jag ni är väldigt orättvisa. Nu blir det stryk! Nu blir det stryk! Gustav? Det var en grej jag ville... Nej. Jag ser att ni är upprörda nu. Och det har jag full förståelse för. Jag ser att ni är irriterade. Det är spänd stämning. Men jag tycker ändå samtidigt...